Ja, det var roligt. Roger Granqvist, vår fystränare, han är ju gammal karatemästare i junior-SM och varit tävla i VM och sådär. Så han kan sina grejer gällande boxning, karate och kontaktsport. Så vi fick gå några ronder och sparra mot varandra och köra en boxningsträning. Det var riktigt jobbigt. Det såg jobbigt ut också. Vem var bäst? Vem var bäst? Q, han var riktigt duktig. Han har bra längd på armarna, mycket kraft där bakom också. Han gjorde ett bra jobb. Du själv då? Ja, jag var sådär. Jag lite dålig längd då, men det är bra kraft bakom slagen, så jag fick ner någon. Du hade en liten fight där, du, Tom och Anton tillsammans. Så, hur var det? Ja, det är tufft alltså. Anton och Tom, de är större, men jag tror jag gick vinna nu den ronden ändå. Jag kom nära dem, några hårda slag mot magen så föll de. Ja, vi bestämde oss för att gå ur traditionen igen och vara på gymmet och köra basket. Så vi gick ner och egentligen tog på oss handskarna och ställde oss i ringen och bultade på varandra i princip i en timme nästan. Det var det vi gjorde. Det såg ut som att de fick svettas lite. De fick nog svettas ordentligt och det kan bli en ganska stor chock kan jag tänka mig när man inte är van och har konstant fysisk press och kontakt på sig. Men grabbarna är lite van där, men det här blev nog någonting helt annat för dem kan jag tänka mig. Du är fystränare för BC Luleå, men du har också en bakgrund inom karaten. Berätta lite om den. Det stämmer bra det. Jag har varit med i landslaget och tävlat i flertal SM, VM, 2 EM. Och i Champions League har jag också tävlat i Frankrike och det var där jag avslutade min karriär. Sen är flertal andra små tävlingar, men jag har varit internationellt och tävlat och sådär. Så du kan det här med kontaktsport? Det kan man säga. Jag har nog tagit stryk sedan jag var 13. Jag är 30 nu. Så jo, jag kan en hel del om kontakt. Vem var bäst där ute då? Den är tuff. Men jag skulle säga att det var en laginsats idag. Jag tyckte alla gjorde precis vad jag förväntade mig av dem. Och även lite mer. De bultade på, de höll inte tillbaka. Jag har nog aldrig sett laget ta ut sig så här hårt som idag.